Ja, hej. Nu är jag här och ska äta lunch vid Khao Ta Kiab. Det är berget som ni ser bakom mig här. Tänkte vi visa hur det ser ut, helt enkelt. Vi försöker med ramla. Lite molnigt idag, men det gör inte mig någonting. Bränner man sig inte. Men så här ser det ut. Här ska jag äta lunch, tänkte jag. Precis. Och sen tänkte jag gå upp här och ta ett litet bad, hade jag tänkt. Så där ser maten ut. Lite fried rice chicken. Fried rice. Jättegott. Ja, då ligger man här och jäser lite grann då, efter maten. Det är inte det bästa vädret idag. Det har regnat tidigare. Det är molnigt. Nu har det börjat dugga igen. Men det är skönt att ligga här och slappa lite bara. Det är ganska bra här på det här hotellet. Man betalar 500 kronor. Och för det får man äta för alltihop. Alltså 500 baht, förlåt. Det är drygt 100 kronor. Och då ingår allting. Så det är helt okej. Okay. Får man använda poolen då. Och sådär. Och då ingår även en fleet towel. Bara en sån sak. En bananasplitt. När solen kommer fram och allt. Det är jäkligt skönt väder idag. Riktigt skönt är det. Skönt att det är lågsäsong också. Inte så mycket folk här. Mycket bättre. Ja, så här ser det ut. Så skönt. Riktigt god. Ja, det är det där jag ligger och tittar på. Dags för ett bad, tror jag. Oh.
helt ljuvligt i vattnet. Ungefär 25 grader. Skulle jag gissa på att det är 26 kanske till och med. Eller något. Det är skitskönt.